Ja, nu är vi på turné igen. Nu ska vi besöka ett djungeltempel. Våra bil rakt in i djungeln åker vi nu igenom den här chauffören som körde oss i Jala nationalpark som är fantastiskt otroligt. Men vägen är vårt bolag. Det är så långa stycken så det är svårt att komma fram. Det har varit fruktansvärd naturkatastrof faktiskt i hela landet med översvämningar. 24-25 personer har dött i översvämningarna. På väg upp så ser vi färska leopardspår och färska elefantspår. Alltså de har inte gått här. It's not long ago. We have gone. Oh, how long? One hour. They are passing here. And leopard. You see, we go that way. Guy blir nervös och vill absolut att vi ska gå in i bilen. För han säger att eftersom det är så färska spår, de kan vara mycket mindre än en timme också. Så leoparden kan ligga och lura här i buskagen. Så han blir nervös när vi är ute ur bilen. Han vill att vi ska hoppa in nu omedelbart. Det är leoparden. Kan det dyka upp flera elefanter också i den här skogen? I det här området faktiskt. Det är helt otroligt vilken man den här guiden är. Men så har han också jobbat i 35 år i Jala nationalpark. Han har sett åtskilliga leoparder i sitt liv. Faktiskt. Har du så också? Oh, beautiful one. In the peak of the island. There's the female, no? It's too many.
beragi man kalambe du vivi turu hadavan tare du emavita pavasenu movi pave buddham saranangat chami emavita pavasenu movi pave buddham saranangat chami buddham saranangat chami Vilket ställe att fira på. Ja, jag tror sen ska vi gå ut på restaurang och äta glass. Ja. Saranangat Chami Buddham Saranangat Chami